Varmt välkomna till höstens första adminfika med mig och Kim från Geg Sweden. Och idag, medan Kim håller på och förbereder sig lite, så tänkte vi att vi skulle påminna alla er som har en Google-domän som är inställd på att ha personer under 18 i sina OUN på vad som komma skall här nu. 23 oktober skarpt, men många har ju redan upptäckt att saker och ting har hänt. Jag har sett mycket saker i Spaces-trådar avseende varför ser det ut så här? Vad är det som händer? Jag har inte angett att någonting är konfigurerat. Varför står det så i mina lister? Och så vidare och så vidare. Och så sitter man och väntar på att det på något sätt ska slå igenom mot eleverna, att de plötsligt inte ska få access kanske då, efter 23 oktober. Men det var bra, Kim, att de ändrade och sköt fram datumet lite på ett sätt. Vi kunde förbereda oss lite mer i Sverige och i övriga världen. Ja, det var väl snällt. Det var ju, kom ju ganska kort på att de skulle tvinga igång det mitt i sommaren. Och det funkar inte så bra för oss. Att de flesta har semester, kan inte testa saker och sådär när det är sommar. Så då funkar det bättre. Däremot så gav det ju, och det sa jag redan då, ni borde ha förberett er redan innan och nu fick ni mer tid att förbereda. Så det är ingen som ska vara överraskad av det som händer nu i oktober. Utan det är bara att jag liksom, äter det sura äpplet eller sväljer den sura godan. Så att det är API-kontroller eller på engelska API-access control det handlar om. Och det kommer alltså en tvingande inställning av exakt då, 23 oktober. Så inställningen har funnits i systemet innan juli. Jag sa att det skulle bara gå i juli. Den dök upp en bra tag innan juli. Så vi har kunnat se den. Vi ser vad som är standardinställt och annat. Och det bygger lite på det här. Så jag tänkte om jag tar och delar en bild. Så är det när man går in i sin admin så kan man se en banner högst upp. Som kan säga då, bekräfta appinställningar från tredje part. Senast 20 oktober eller oktober, som finns ett datum i den om man läser hjälpsidan. Släcks den banner någonsin om man har gjort rätt eller ligger den kvar oavsett vad? Ja, svarar jag på det. I de domäner som jag själv jobbar i så har jag inte använt den här under 18-funktionen. Och då har jag också ibland faktiskt kört igenom processen. Och då låg den ändå kvar trots att man gått igenom processen. Och vissa andra så har jag inte kört processen utan gjort den manuella inställningen. Och det är det jag kommer att visa idag. Och då har den så småningom försvunnit. Det finns ingen dismiss eller stängknapp eller kryss för den här. Utan den har bara försvunnit efterhand. Men låt oss se vad det är vi måste göra då här nu innan den 23. Som en liten reminder till er alla. Ja. Och då ska jag dela en annan. Vi har ju gjort det i våran domän i Dals-Eds kommun, men den här bannern står kvar. Och jag vill nog tro att det är 100% att vi har gjort det vi ska ha gjort. Så att det är nog som så att påminnelsen står kvar och sen så tas den bort när det väl har slagit igenom helt. Precis. Nej, om man klickar sig igenom guiden så kommer man ges tips om hur man bör göra och sådär. Men jag visar istället var man går in för hand. Så som man kunnat göra i ett par år. Och ställa in. Och då är det under säkerhet. API-kontroller. Eller åtkomst och API-kontroller. Vi ser att allt det här är på engelska. Man kan snabbt klippa över det på svenska. Och också på svenska. Så åtkomst och datainställning och API-kontroller. Och då är det den här sektionen som är stort markerad som ny som det handlar om. Det är den som är mest intressant inledningsvis. Och då finns det under den en sektion som heter okonfigurera appar från tredje part. Tredje part är så här att Google är första part. Du är andra part. Och tredje part är saker som inte är du eller Google. Och som ni kan se här så står det då standardinställning för den här
användare under 18 år. Och det är det som kommer att påverka automatiskt. Standardinställningen är att de kommer inte att kunna använda tjänster från tredje part om inte du godkänner dem. Och då behöver vi ta en liten tillbakablick på vad är det här användare under 18 år. Och då finns det en inställning som heter åldersbaserad åtkomst. Så under kontoinställningarna så finns det en som heter åldersbaserad åtkomst, här är Age-based access settings. Och då kan man ha satt den då för elev out. Och man kan få satt den att vissa användare är under 18 år. Och det är de OU:erna som kommer att påverkas av denna nu så kallat nya inställning. Att det finns en inställning för under 18. Det finns det fortfarande de, Kim, som har blandat lite så att man har personal inne i sådana OU:n också. Så kan det är ju återigen det här med vilken ordning och reda man har i sin OU-struktur. Så den kan ju vara, utifrån mitt upplägg här, så skulle det kunna vara så att man skulle kunna ha gymnasiet där med namn på skolor och så finns det ett OU för elever och ett OU för personal. Då kan man inte sätta den regeln att alla är under 18 här uppe. Och då kommer ju det påverka även personal. Och därför var det som du sa, OU-strukturen är viktig, eller brukar vara det viktigaste att skilja på elever och personal. Det första man gör. Sen kan det se ut hur som helst under det, men gör en skillnad på elever och personal är alltid ett bra tips. Så om vi tänker att okej, det är de här och det är elever det handlar om, så vad får jag göra och tillbaka igen? Så är det så att det, då är det den undre sektionen som gäller. Standardinställningen är alltså ingen kan logga in i något system med hjälp av sitt skolkonto om inte ni har godkänt det systemet. Det finns en alternativ inställning som säger ge användarna återkomst till appar på tredje part om den bara begär inloggningsfunktion. Så att man skulle kunna logga in i ett system men sen kan man inte koppla det till Drive eller Meet eller någon annan, eller Gmail eller någon annan tjänst, men man kan logga in i tjänsten. Jag kommer aldrig rekommendera att man godkänner den, utan jag tycker att man ska alltid ta medvetna beslut om vilka appar och tjänster som ska användas. Och det är också nästan punkt 1a under GDPR, tänk. Alltså, ni ska ju veta vilka tjänster som används i era system. Om man slår på den där nere så får man, kan man resonera lite kring vilka personuppgifter det är som man då delar ut, om man säger så. Det är ju de sakerna som finns i Google-kontot, i den offentliga profilen kan man säga. Och ja, det kan ju vara olika mycket, men det är ju definitivt namn och en e-postadress. Och profilbild, så till och med så i inställningen själv så berättar de att det är namn, e-postadress och profilbild, vilket innebär ju 3 stycken personuppgifter. Så att, redan där, så har, om man tittar på denna, så har man ju då tappat all kontroll över var ens personuppgifter tar vägen. Så att, därför är svaret nej, man ska inte använda den. Tyvärr, när de införde den här så var det så tidigare så fanns det 2 alternativ. Blockera allt eller tillåt allt. Och sen så la de in 3 nivåer för de som är över 18. Det vill säga blockera allt, tillåt allt. Och så där hade de invarianten här. Man kan tillåta för inloggning bara i mitten. Och så satte de standardinställningen för över 18 att tillåta allting. Det tyckte jag var lite fegt. Utan de borde givetvis haft samma standardinställning att blockera. Så att alla organisationer var tvungna att ta medvetna beslut kring vad ska folk få lov att göra. Min rekommendation är igen att både över och under 18 blockeras. Då ska vi se hur det ser ut och vad man gör det. Så detta är det som kommer att hända den 23 är att då kickar denna in. Så oavsett om ni har godkänt några appar eller inte innan så kommer de att sluta fungera. Har ni godkänt så kommer de att funka. Har ni inte godkänt så kommer de inte att funka. Jag kan ta en kortis också. Det kan vara smart att skriva ett tydligt bra meddelande här uppe. När användarna försöker använda en tjänst som ännu inte är godkänt så är det bra att berätta för dem att det är därför de inte kan det. Och så kanske man har en referens till vem ska de prata med om de skulle vilja att den här tjänsten används.
Och det gäller ju från precis allting, det här med API-accesser till ens konto. Och sen det är Android-telefon, en Apple-telefon eller en webb på vilket operativsystem som helst. Så det slår brett det här. Ja, det gör det. Och enda grejen som de har hjälpt till med är att om man har förinstallerat eller tillåtit en marketplace-app, då kommer den att vara godkänd. Och då kommer man kommer kunna hitta det här i, att vi kommer se marketplace-appar. Och då är de trusted från början, till skillnad från saker man har lagt till från alltså appar till Chrome. Chrome-tillägg och Android-appar, de är inte trusted. Men de syns i listan, men de står som okonfigurerade. Absolut. Så om vi säger den här första sidan man kommer in på är då det som heter konfigurerade appar. Det är de som man har valt att göra någonting med. Och antingen godkänt eller blockerat. Eller använt den så kallade nivån som heter begränsad. Det finns ingen statuskolumn för vilken typ av åtkomst man har valt. Det går inte att lägga till. Ibland kan man ju välja kolumner här. Men det står bara att det finns åtkomst, men det står inte vad det är. Den är konfigurerad, säger den, men det står inte vad den kan göra. Så screencast, det var ju som ett exempel. Om jag vill visa information om den, så ser jag då i en sån här utfällningsmeny att den är betrodd i roten. Och min rot heter Everyone. Så man måste klicka in sig minst en gång för att se vad är det för resultat på denna konfiguration. Om man då vill se de appar som folk har använt, så ligger det lite längre åt höger. Och då står det här 7 appar har öppnats, så kan man visa listan på det. Och då berättar den då om den är, här kan man se ibland betrodd, och då är det att det är marketplace. Men igen ser ni att det framgår inte vilken typ av konfiguration som har gjorts. Har vi inte tidigare, Kim, trott att även de konfigurerade apparna skulle synas i den högra listan som en slags totallista? Ja, det var ju från början var det så att om man inte har blockering igång, då syns det jättemånga appar här, så de flesta kommer inte ha 7 som jag har. Eller kommer ha 1000 eller 4000 beroende på hur många användare de har. Men däremot så ska de ju absolut aldrig i något sammanhang godkänna alla dem. Utan de ska ju bara gå igenom den här visa-listan och markera dem som de ska använda. Och det ska ju vara baserat på ett GDPR-beslut eller någon liknande form av process. Att det här är en tjänst som vi har sagt att folk ska använda och då ska den godkännas. Så om jag, nu kan inte jag se det som jag har blockering som standard på mina, så kan inte jag se sådana, så jag får ju hitta på en. Men jag vet till exempel att det finns en webbsida där man kan redigera bilder. Den heter pixlr.com. Här uppe. Här skulle man kunna logga in. Och då finns det en sån här jättefin logga in med Google-knapp. Och nu vet jag inte om mitt konto är undantagen, men jag skulle vilja tro att det är block på den. Ja, det var en block på den. Den har jag inte godkänt ännu, som var ett bra test. Då kommer man hit och det är det här folk ser. Och här ser vi då det felmeddelande som jag har valt att lägga in. Alltså att använda ditt konto med en otillåten tredjepartstjänst är inte tillåtet. Kontakta din admin så de kan besluta huruvida det ska användas eller inte. Och för man då ska kunna godkänna detta, så kan man antingen som admin bara få in ett mejl och säga hej, jag försökte använda Pixlr och logga in. Ja, det gick inget vidare. Aha, kan man då säga. Då kanske jag får kolla om jag kan fixa det. Då kan man gå tillbaka till den här sidan som det står konfigurerat. Här kan man nämligen lägga till appar. Då kan man gå in på appen. Så kan jag skriva då Pixlr, som det stavas. Så söker jag efter den. Och då såg vi att det fanns en Pixlr suit. Vi ser ikonen. Det var ju väldigt likt. Så det känns som att det är nog rätt. Och då skulle jag kunna godkänna den här. Eller så är man lite hårdare mot sin
kollega säger, hej, jag kunde inte komma in i den här tjänsten. Så, ja, då behöver jag klient-ID, säger man då. Ja, vad är det då? Ja, när du försökte komma in och blev blockerad så fanns det fel information, en liten länk. Om man öppnar den så kommer det vara en massa text där. Bland annat en rad som heter klient-ID. Den raden, den vill jag ha. Då kan man kopiera den. Då skickar de den i ett mail till dig. Och då kan du nämligen välja lägga till den stället. Så då man ut det som står här, klient-ID är lika med. För det är de bara den här massa siffror. Och så slutar den att vi får snabela någonting. Och sen så Google user content. Eller så ser det ut som en webbadress. Precis som denna gör då. Ingen snabela i denna. Det är en väldigt, väldigt bra funktion att känna till det om man nu har gjort som du då, att man har blockat allting, att man kan gå in på konfigurerad listan och lägga till en app. Ja, jag vet. Och det är de som man får göra när det, om man inte har, om de inte har de listade, om man inte kan klicka enkelt i listan, då måste man själv hitta det. Mm. Och så kommer det vara i framtiden efter man har blockerat, så kommer de inte att synas i någon lista, utan då kommer man alltid behöva begära in information. Så jag har sökning efter detta nu. Och då hittar den samma pixel det ser ut. Så antingen söka på namnet eller på klient-ID. Ibland funkar det inte att söka på namnet. Skulle man vilja godkänna ChatGPT, vilket man kanske inte ska, så kan man inte söka på ChatGPT. För då får man ingen träffar. Därför att Pixlr hade ju valt att döpa sitt klient-ID till pixel det ser ut. ChatGPT eller OpenAI har valt att döpa sitt till Universe. Alltså univers, nej, universum, fast på engelska. Som inte har någonting med ChatGPT att göra. Så då hade man aldrig kunnat hitta det. Men här kan vi då bekräfta att nej, det är pixel ser ut, det är det vi vill ha. Och då kan vi välja den. Och då kan vi se det här ID-numret igen. Det är rätt. Här skulle kunna finnas flera. För någon kan ha utvecklat fler funktioner för en app. Och då kan man ha valt att lägga den funktionen i ett eget klient-ID. Ett så kallat servicekonto. Det här är ett servicekonto. Markerar vi den. Det är den vi vill jobba med. Och vi vill välja. Vi kan också se att det här fortfarande är en webbfunktion. Och det är nästan alltid bara avsett för att logga in på en tjänst. Vi väljer. Och sen kan vi välja vem ska få lov att göra detta. Och då kan vi få tillgång till att jobba med hela vårt OSN. Men det är students eller det är elever eller personal som ska få lov att använda den. Eller så ska alla få lov att använda den. Det är högt upp. Det är standard. Så vill jag välja standard så behöver jag inte gå in och välja något. För det är alltid standard här. Om du nu vill här att Pixlr inte ska kunna få någon drive access. I vilket läge väljer du det här? Det finns än så länge inte som en funktion. Utan då kan vi, efter vi har provat det här, så ska vi se och göra en variant på detta. Så ska jag visa vad man kan och inte kan göra med det. Så det här handlar om, ska de här få lov att få tillgång till någonting överhuvudtaget? Och då är det så att här kan man sedan välja vilken typ av tillgång ska de få. Och väljer jag betrodd, då betyder det att de får tillgång till alla Google-tjänster som finns. Även om man har fyllt i Google-tjänstlistan att man säger att nej, det är den jag tänkte, det jag tänkte ta och visa. Begränsat är just den nivån att då får den tillgång till alla Google-tjänster som du inte har begränsat. Eller den sista då naturligtvis om man skulle vilja blockera den. Blockera det är ju lite meningslöst nu eftersom man kommer att gå mot en standardinställning där allting är blockerat. Så det är istället ett val mellan ska man bara kunna logga in och få tillgång till de tjänster som jag vill. Eller ska man kunna få tillgång till allting? Så i det här exemplet, om jag säger begränsat bara som en variant. För då är vi vidare till nästa funktion. Bra. Så fortsätter jag att få en sammanfattning av vad det är som kommer att hända. Klient är det, vem gäller det, alla och vilken typ begränsat. Och så slutför jag här. Så får jag ofta sådana här varning. Hej, hej. När du gör detta så påverkar det andra. Och då måste du ta ansvar för det. Och det är det vi gör. Sådär, då ser vi. Pixlr Suit är lagt till webb, konfigurerad för en organisationsenhet. Och det ger då alla högst upp. Och begränsat är nivån.
Så då ska vi se, vad får det för effekt? Ja, jämför vi med vår lista på Google-tjänster. Och då kommer vi se att för närvarande så är alla tjänsterna obegränsade. Och om jag då går in och säger att Drive ska vara begränsad. Och sen så kör vi den här. Ändrar vi den till begränsad. Och så är allting annat då obegränsat. Det finns ju vissa supportartiklar från Google som beskriver just Gmail och Drive som högrisktjänster. Ja. För att många appar vill ha dem. Så därför följde jag det och satt begränsad på Gmail och Drive. Ja. I Lomma har jag alltid begränsat utom inlogg. Just för att jag skulle kunna använda den här metoden att sätta en specifik tjänst som Pixel i det här fallet. Som godkänd fast begränsad. Så att då kommer man kunna logga in. Men man kommer inte kunna använda Drive. Och då hoppas jag att jag kunde visa det som exempel. Eller så har jag valt fel tjänst. Och det kan mycket väl vara så. Att jag borde ha valt Fotopia istället. För det är de som kanske har Drive-tillgång. Och då får vi se det. Nu provar vi att logga in. Det tar längre tid och då är det större chans att det här blir rätt då. Ja, då är jag inne med mitt konto här då. Och sen så tar vi igång en nytt projekt. Där då är stänga av. Då tar vi design. Den här tar vi S. Vi kör på den mallen. Woohoo! Och sen så vill jag väl försöka spara den här och så vi se hur jag kan göra det. Kan jag göra det? Nej, prova här, spara. Nej, då såg jag att det var fel. Jag valde tyvärr pixlar som inte har den funktionen som jag vill ha. Den här anledningen för att man ska sätta begränsad på Drive och Gmail lärde jag mig också är för att när man väl har godkänt en app och de har sitt scope för att komma åt saker mot Google så kan det ju vara så att de utvecklar sina tjänster till att plötsligt omfatta lite mer scope. Ja. Och har man inte då satt det till begränsat så kommer det ju bara liksom att plötsligt få access till mer. Trots att man kanske inte vet om det. Kanske kommer det en pop-up-ruta som man bara klickar sig igenom snabbt. Här då kommer jag på, nej men det var pixelresult, var fel. Och då är det så att jag kan inte ta bort pixelresult. Utan det enda man kan göra är att ändra vilken typ av återkomst det ska vara. Så nu hade jag ju begränsat. Och om jag inte vill tillåta det längre så måste jag sätta den som blockerad då i mitt upplägg. Ja. Nu igen, eftersom jag blockerar allting så skulle jag kunna strunta det. Men nu sätter jag blockerad. Då är vi tillbaka igen då. Det var Fotopia var det jag ville använda. För Fotopia har två nivåer. Mm. Tror du att det här kommer bli en stor supportfråga efter 23 oktober? Med lite panik. Ja, jag tror jag. För det kommer att vara ett rejält gäng av folk som inte har gjort detta. Och då för att folk jag har följer kanske inte den primära adminadressen. Det är kanske ingen som läser de mejlen. Och då vet man inte om att det har hänt. Man är kanske inte med i någon form av Geoxfriden-grupp eller annan workspace-grupp online heller. Och därmed så har man inte fått veta att det är som vi har kablat ut. Alltså de här 2000 personerna som finns i olika grupper. De är kanske inte de som påverkas direkt. Och därför så kanske inte det funkar. All right. Så då slängde jag in Fotopia lite snabbt istället. För jag hittade klient i det. Och det är då bara. Det är också begränsat. Men alla kan använda det. Då ska vi se om det redan. Så ibland kan det ta någon liten stund innan det har. Så. Och du hade fortfarande på Drive som begränsat. Ja, Drive är begränsat. Drive så ska det inte gå att kunna. Man ska kunna logga in. Ja. Men inte kunna spara någonting till sin Drive. Så här kan vi se att jag är inloggad. För det finns nu en logga ut-knapp här. Vilket betyder att jag är inloggad.
Och om jag då skulle vilja öppna, öppna ifrån Drive, så kommer det en in och då kan jag prova ge tillgång till åtsöt admin krock. Så Fotopia får lov att logga in mig, men den får inte lov att koppla upp till Drive. Och det har jag sagt nej. Vi har ju ett gäng sådana appar som har åtkomst till Drive, och normalt sett så har de ju väldigt stor åtkomst och för mycket åtkomst till Drive. Kunna skriva in med mappar in i min enhet och sådär, och radera saker också till viss del i omfattningen. WeVideo är ett sådant exempel, Screencastify ett annat. Ja. Så att man bör verkligen ta chansen här nu, som du ofta propagerar för, Kim, att sätta inställningarna ganska hårt från början. Ja. Och jobba sig framåt, vara snabb i sin support, hjälpa folk, köra skärmdelning så de får visa hur det ser ut för dem, som man förstår, ändra, säg nej, hänvisa till informationsägare. Någonting som hjälpte mig ganska mycket i våran första lista, där stod det ju 200 öppnade appar. Mm. Det var ju att man tittade på listan utifrån de som hade mest antal användare först. Och så pratade med IKT-coachen och kollade med systemförvaltarna vilka system har vi köpt och sådär. Fick man ta resonemanget utifrån det hållet. Det man visste skulle påverka mest. Jag kan ju ge ett exempel här, ska vi se. Många med Chromebook kör ju Trellson Assessment också. Och det är en klassiker. Hos oss är det många som låg på den. Ja, vi är en siffra på 134. Så jag kan trolla fram en med lite högre. Men vi inte har, det är ju det, så länge du har den öppen, då kommer du ha många appar. Så fort man stänger så minskar den här siffran rejält. Det är så kallat gyllene tillfälle att höja nivån på sin informationssäkerhet. Att inte vara för tillåtande här i början. Det får ju balanseras mot att det ska fungera för eleverna. Men en gyllene chans att faktiskt säkra upp miljön lite. Här ser vi 3820 appar som används i den här domänen då. Och de vill man inte gå igenom allihopa. Och det behöver man aldrig göra heller, utan man checkar ju. För det första så tar man fram sin lista på appar som man redan känner till, som man har dokumenterat att man har godkänt. Och så letar man upp dem i den här listan. Så det går att söka efter appar via namn här. Det är ju långt ifrån alla som har en lista över godkända appar runt om i Skolsverige. Så. Men den här listan som du pratar om, den här viewlist, om man sen kan downloada, den är ju ett jättebra samarbetskalkylark. Då kan man ladda ner alla, så kan man söka och dona där inne och ta lite beslut och redigera listan för att se, ja, men de här 25 första, de ska vi definitivt godkänna. Och det är klassiska, markera en cell, lägg en kommentar, skicka en åtgärd till någon som du vet är ansvarig. Absolut. Använd styrkan i liksom kalkylark. Det går jättebra. Och sen så, det är till och med så att det finns en möjlighet att ladda upp en sån lista också tillbaka. Det har jag ännu inte testat. Det känns lite lyxigt. Men man kan ju prova det med kanske bara ett inlägg. Sen testar man med 10 rader. Bara för att känna efter att det blir så som man har tänkt. Men vi ser också här att jag sökte efter TikTok, som är en sån grej som folk normalt inte ska få lov att göra. Men vi ser att vi har ju nästan 700 personer som använder den på webben, ytterligare 500 på iPhones och 130 personer på Android. Va? Så det här är ju inte en tjänst som man kommer att godkänna. Det är en gyllene lista att gå igenom med ett dataskyddsombud, med en folkhälsosamordnare. För att kolla så kanske man hittar lite OnlyFans och massa annan icke så bra mjukvara som man direkt kan med några få knapptryckningar stoppa att de gör med sitt skolkonto. Ja. Och man här, kan ju träffa på personal som gör samma saker. Ja. Här är en superbra app, eller superbra exempel ska vi säga. Spotify används av jättemånga människor, en suverän tjänst. Men man får inte använda den i undervisningen. Och det finns ingen anledning att använda den med sitt skol- eller jobbkonto.
Så nej, det är ju inte bra för privatpersoner att ha kopplat Spotify till sitt. Då hjälper man ju personalen på ett sätt. Då. Ja, så personal som slutar på en skola eller elev som slutar på en skola plötsligt tappar de kontrollen över sitt Spotify-konto. Jag har råkat ut för det att när man ibland hittar vissa konstiga appar av lite olika anledningar så går man ju vidare sen i säkerhetsverktyget, utrednings- eller säkerhetssektionen, utredningsverktyget. Och så tar man med sig det här klient-ID:et. Och så kan man till och med kolla på vilken den här enskilda användaren är som har gett åtkomst. Och då kan man ta ett resonemang med den personen. Precis. Den här skulle man kunna ta med sig. Vem är det som använder ChatGPT eller vilka tider? Ska jag inte visa i den här, men jag skulle visa bara att här kan man se domänen. Men vi kan göra det i min testdomän, kan jag visa den som har använt. Ja, men det finns många sätt och man måste vara en detektiv. Och man måste börja ta sig och förstå den här startsidan API-kontroller om man jobbar med admin och man har en UTB-domän där man har sagt att eleverna är under 18. Och som du alltid säger, Kim, det behöver man göra med alla domäner ändå. För det handlar om informationssäkerhet. Det är ju inte bara elevernas informationssäkerhet. Nej. Det gäller alla. Det ligger lika ansvarig för de vuxna. Här har vi ett API-ID på Skiffmail och sen så kan jag då under rapporter Du delar inte din skärm? Nej, då ska jag för att vänta på. Skiffmail är en app där jag har kopierat API-ID. Och sen så går jag till det som heter OAuth Log Events. Och det kan heta OAuth Token eller Events eller så på svenska. Eller så heter den samma nummer. Och då kan jag gå in på det här Application ID och kryssa in mitt. Vi ser vilket konto det är som handlar om. Och då ser man det här de senaste 6 månaderna. Ja, då har jag inte godkänt den de senaste 6 månaderna. Så då skulle jag kanske ha valt Fotopia istället då. Som det gjorde jag har haft, gjort många sådana sökningar och kunnat ta diskussioner med förstelärare som har haft elever som jag vet gjort grejer och så har det hjälpt dem. Ja, precis. Vi ska snå den här. Fotopia var ju den jag nickade precis, den kan vi se. Den har jag precis godkänt. Vi kommer se samlade in en sån i loggen. Ja, här ser vi att den kom i loggen. Och så ser vi vilket konto det var som hade använt det. Berätta också vilka scope som den använder. Och det är ju e-postprofil och OpenID-funktionen. Så det är inloggningsfunktionen. Funkar utredningsverktyget, den här sökfunktionerna på OAuth, logghändelser, både i domän bara fundamentals eller bara det, med education? Detta är en fundamentals domän som jag har som demo här. Så det är som jag säger, det är ganska många loggar här man kan se. Men har man då en plus domän så har man ännu fler. Och dessutom är det så att det finns fler events inuti en logg också. Man ser flera saker inuti själva den specifika loggen. Jättebra. Tiden rinner iväg. Våran adminfika går mot sitt slut. Jag måste in i en annan produktion här snart. Och Kim måste gå vidare till annat också. Vi uppmanar till att ni ställer kloka frågor inne i Spaces Gag Sweden. Har ni inte ännu gått med där så gå in på gagsweden.se och titta hur ni kan göra för att vi ska lägga till er. Men ställ så kloka frågor som möjligt. Ibland kanske det är så att vi startar ett videomöte in i det Spaces, Kim, för att titta på exempel. Vem vet, det är ju ändå ett fantastiskt, finns ju fantastiska möjligheter. Ibland är det svårt att förklara i chattrådar. Då kan man helt enkelt bara titta så får man se vilka som dyker in. Så stort tack för oss den här gången. Så ses vi snart igen. All right.